Has gone. David, välkommen till ABC-båset. Tackar. Det här lät ju otroligt bra, men något lågmält. Albumet kom ut i höstas. Det gjorde det. Hur känns det? Har ni fått lite distans? Är det ett genomarbetat album? Ja, det är det. Definitivt. Bra också. Jag har hört ryktas i korridorerna att det är en ny singel på gång i april. Den kommer, en helt fristående singel kommer i april. Är det vanligt att band gör så? Nej. Inte fullt så, ska jag tro, men det var en så bra låt så att vi tänkte att vi måste ge ut den på en gång. Vad kul. Kanske ett slags sätt att markera att sommaren står nära och att det blir en liten spelning, kanske bland annat på Hultsfredsfestivalen. Och inte minst du, många andra band också är glada över att få vara med i sommar igen. Ja. Ja, nog om det. Lycka till i alla fall med musiken, men nu är det något annat mycket viktigare, nämligen dags för ABC-testet och kära tittare, ni ska få reda på hur tillvida bandet Yvonne har star quality eller ej. Och du ska stå ansikte, David. Sätt på dig hörlurarna. Du får tre frågor med tre alternativ. Okej. På med hörlurarna.
Här måste det gå undan, för det här är viktiga frågor. Hör du mig, David? Ja, jag hör dig. Bra! Du är ute på turné med Yvonne. Du upptäcker plötsligt att det står massor av ton och tjejer och skriker utanför turnébussen. Vad gör du, David? A. Du går ut i bussen och kramar om. Alla skriver snällt autografer. B. Du låter de andra bandmedlemmarna gå ut och sköta snacket. Och slutligen C. Du och de andra i bandet hjälps åt att dra för bussens gardiner. Ja, det blir ett B. B. Du låter de andra bandmedlemmarna gå och sköta snacket. Mm. Bra. 2. Ett stort diskotek i Mellansverige vill inte betala ut ett arvode trots att det var er bästa spelning någonsin. Ja, ni tycker inte att det gör något. Spelningen var ju ändå så lyckad och ägaren har ju lovat att betala nästa gång ni kommer. B. Du trycker upp ägaren mot väggen och skriker, gör inte om det här. C. Du och de andra i bandet går bärsärk på det stora diskoteket. Ja, det blir ju definitivt ett C. C, okej. Okay. Och slutligen fråga nummer 3. David, du har hela bandet på ditt samvete. Kan du gå vidare? Vågar du gå vidare? Jag kör hårt. Bra. Nummer 3. Ni har nästan erövrat hela världen, tänkte det. Ni är på möte i USA och där vill man signa er. Det visar sig att Roxette ligger på samma bolag. Du säger, ja, vad roligt att få ligga på samma bolag som Roxette. De är ju också från Sverige. B. Kan vi inte prata om saken? Ni har ingen underlabel eller så. Och slutligen C. Du kan äta upp ditt kontrakt. Vad ligger närmast till skivbolag? Ja, det blir ett C där också. C. Tufft. Mycket tufft. Ja, då vill jag ha profilen. Det gick snabbt. Det här ser väldigt lyckat ut. Yvonne, är ni beredda ni andra också vad David har ställt till med här? Det ser glada ut. Tack för det. Okej. Okay. Yvonne Star Quality Profil igen. Ni har attityd. Bra jobbat. Dörren mot ett världserkännande står på glänt. Genombrottet utomlands är på gång och flygbolagen kommer att stå i kö för att få flyga bandet Yvonne. Lycka till. Men en enda sak till. Slå sönder en gitarr. Det lönar sig. Уже на личный дневник.